Hejsan, jag tänkte vi skulle ta och titta på hur vi kan åtgärda ett problem som kan dyka upp i VirtualBox när jag ska starta min virtuella maskin för första gången. Jag tar och visar vad problemet är. Okej, vi tar och startar igång min VirtualBox. VirtualBoxen ser ut på det här sättet och här är den server som jag vill då starta igång. Jag trycker på startknappen. Och det som kommer att hända när jag försöker starta den här datorn är att den hoppar till och jag får ett felmeddelande som lyder Not in a hypervisor partition. Det där felmeddelandet betyder att min dator inte har stöd för virtualisering påslaget. För att jag ska kunna använda mig av de funktionerna som finns i VirtualBox så måste min dator ha virtualisering påslaget. Ibland heter det virtualization, ibland heter det virtual tech, ibland heter det VTX. Den kan ha lite olika namn, men den är uppenbarligen avslagen och den vill jag helt enkelt slå på. Så nu ska vi se hur vi gör det. Jag tar min dator och sedan så tar jag och trycker på startknappen. Och nu, före jag har tryckt på starta om-knappen så håller jag inne shift. Så jag håller inne shift, den är intryckt hela tiden och jag trycker på starta om. Starta om ändå, även om någonting var igång där. Jag får upp den här skärmen, välj ett alternativ. Det jag väljer här är alternativet felsök eller troubleshoot om du har den engelska versionen av Windows installerad. Jag trycker på felsök. Därefter så trycker jag på UEFI-inställningar. Det gör att jag kan komma åt datorns BIOS. Därefter trycker jag starta om. Datorn startar om och vi växlar till skärmen med BIOS. Jag hann och se lite snabbt att BIOSet som jag använder. Ska vi rätta in det så vi ser alltihopa? BIOSet som jag använder mig av är ett MSI-BIOS. Någonstans här har det gömt sig en inställning som gör att helt sonika virtualisering är avslagen. Hur BIOS ser ut beror sig helt på vilken dator du använder. BIOS kan se väldigt olika ut. I just den här BIOSen så kan jag antingen styra BIOSet genom att använda piltangenterna, Enter och Escape. Eller om jag vill kan jag använda musen för att klicka mig runt. Om vi börjar under Settings så kan jag titta på olika alternativ. Jag vet att det är litet och att det är smått, men hur det här ser ut är helt beroende på vilket BIOS du har. Det är lite grann av detektivarbete för att gå in i alla dessa olika ställen och se om man kan hitta någonting. Jag vet att på just det här BIOSet som du med största säkerhet inte har, så med största säkerhet ser det helt annorlunda ut på din. Om jag klickar på Overclock och går långt ner i listan, kan för övrigt meddela att just BIOSet jag använder mig av är lite gjort för att man ska kunna mecka och pillra med datorn ganska ordentligt. På just min BIOS så står det långt ner i den här långa listan någonting som heter CPU Features. Den tar jag och väljer. Under CPU Features finns de där två sakerna som jag letat efter. Intel Virtualization Tech och Intel VTD Tech. Båda de två är disabled, så det jag gör är att jag klickar på den, väljer istället Enabled på Virtualization Tech, väljer den andra och enablar den där också. Så, där var inställningen jag hade just i mitt BIOS och just mitt BIOS ser ut precis så här. Och ditt BIOS ser med absolut största säkerhet ut på ett annat sätt.
Nu har jag ändrat de inställningarna jag ville. Så jag trycker på Escape. På mitt tangentbord i alla fall trycker jag på Escape. Därefter trycker jag på Settings. För det jag vill göra är att komma åt knappen Save and Exit. Eller rättare sagt Save Changes and Reboot. Det är på det sättet som jag vill göra. För nu har jag gjort mina ändringar i BIOSet. Jag vill nu spara inställningarna och reboota min dator. Datorn håller på att starta om så jag byter skärm. Så där, nu har jag loggat in på datorn. Jag tar återigen och startar VirtualBox. Nu med VirtualBox igång så kan jag försöka att starta min virtuella maskin igen. Den virtuella maskinen håller på att värma upp sig. Så här långt kom jag förut också. Så här långt kom jag inte förut. Så där. På det sättet så har jag då lyckats att få min dator att köra helt enkelt. Jag kan nu fortsätta alltihopa om jag vill och på det sättet så gör jag helt enkelt för att få ordning på felmeddelandet som säger att min virtualiseringsmotor var avstängd. Där kan jag logga in på servern och allt är frid och fröjd. Så där, med de orden så tackar jag för mig och på det sättet så kan vi då få och bli av med det där problemet. Hej!